Det vet jag väl. Har du ställt tillbaka den då? Det som cirkushästen hade på pannan, var det en diamant? Ja, en similig diamant i så fall. Är de dyra? Varför frågar du det? Skynda oss hem så att vi inte kommer för sent till middagen. Jag måste se vad Britta gör. Nej, kom nu. Det är viktigt. Hur viktigt då? Det viktigaste som finns. Kom nu. Ska hälla ut det här. Men var kommer all sanden ifrån? På sandtaget. Finns det här mjuk och fin sand där? Men du får absolut inte gå i sandtaget, Fia. Det är hemskt farligt. Kanterna är lösa och de kan rasa ner över dig så kan du bli begravd. Mm, jag ska inte göra så mer. Nej, lova mig det, Fia. Jag har sand i fickan också. Ja, ta av dig klänningen försiktigt så att du inte sandar ner. Var har du fått den ifrån? Det var kyrkvärden som tappade den, så jag snöt den. Jag får du fått tillbaka den då? Jag får smaka. Du är inte klok, du skulle kolla vippen med en gång. Ett paket! Var kom det ifrån? Vad står det? Till skoma. Konstigt, har det börjat regna paket nu också. Ser du något? Nej, gör du! Nej, inte en kotte. Ta hit paketen. Jag vill bära. Ta hit den. Inte om det är till oss, det är nog bara en lagning. Jag vill lira! Kom baka! Vad är
Den tog jag. Vänta lite! Har du fått paket, pappa? Det kanske är min födelsedag idag. Vem vet? Ta upp det försiktigt. Det kan gå sönder. Henning har ju sparkat fotboll med det. Den kom det till mig. Vad mycket papper. Det måste vara något ömtåligt. Skynda dig lite. En låda till. Och en till. Det blir ju ingenting kvar. Baloo, fattar ni vem? Det är bara någon som vill jävlas med oss. Vänta får ni se. Som jag inte åt upp på tysta dagen. Här får du stenen. Nu är din igen. Och tack. Vad sa du till Läcka Britta som skickade den? Jag sa att det var en cirkusdiamant som ingen fick knycka. Vad listigt. Nu är det din tur att göra något. Vad ska jag göra? Fia! Lägg det här under här så är det som jag tar. Nackta dig för att försöka först imorgon. Tackar så mycket. Igen. Det låter vackert. Tycker du inte Malin? Jo, vars. Malin bakat hon själv? Ja, vem skulle annars ha gjort det? Smakar gott. Ja, de går och äter åtminstone.